morgon alla glada människor och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Shit, pommes frites. Det blåser också. Klockan är 8:15 på morgonen. Och det blåser som satan. Nej, det gör det inte, men jag vet att min kamera kommer att tycka att det blåser jätteilla. Så det är fint. Jag är på väg till bilen. För i bilen så ligger 2 koffeindrickor och väntar på mig. För att jag är fett torsk och glömde ta in dem igår. Det var det. Och apropå igår. Jag släppte ju aldrig någon vlogg igår. Och varför då, frågar ni? Jo. Det ska jag tala om. Stäng igen den här. Så. Den ner drickor. Gud. Koffein. Varför släppte jag ingen vlogg igår? Jo. Jag orkade inte. Jag orkade verkligen. Jag känner bara, jag skiter i. Nu struntar jag i. Och jag känner att jag bara behövde den där kamerapausen. Jag filmade ingenting torsdag. Filmade ingenting fredag. Och så fick jag ångest på lördagen. Och sen så bara aktivt sket jag i söndag. Och vet ni vad? Det var så jäkla skönt. Och bara skippa. För jag menar, jag och mina 2,5 följare. Okej, jag har faktiskt 40 följare. Det är ju... Och jämför man med PewDiePie så är det ingenting. Men jämför man med någon annan privatperson där ute så har jag ganska många fler följare. Vilket är kul. Men jag orkar inte. Orkar inte syssla med det där. Bara nej. Jag skiter i det. Men nu är jag tillbaka. Linsen är på mig. Jag är på linsen. Och det är soft. Och nu ska jag koffeindricka. Det var faktiskt ganska kallt. Det är helt fantastiskt. Jag har ju ett så här kylt handsfack i bilen. Och de har stått i bilen och natten. Och de är ändå liksom drickkalla. Flashigt. In i lägenheten. Gud, jag vill gå och prata samtidigt. Hej då. Hej, krokisen. Vad gör du? Jag hittar en sko. Okej. Okay. Men hörru. Mamma måste väl få kunna få gå på toa. Eller hur? Nej. Inte låta henne vara i fred, nej. Du har en krok utanför dörren. Så du får öppna försiktigt. Va? Tänker du inte låta mamma vara i fred på toaletten? Bus för det. Ja, jag ser dig. Det finns en massvis med skor. Där ligger en toffla, där ligger skor. Nu tar han en ny sko. Och den andra skon. Just en sån här sko. Han tappar bort. Eller vi har tappat bort. Eller han har tappat bort. Jag vet inte. Men vi hittar den inte. Det är jättetråkigt. En jättefin sko. Och så den dagliga röran. Det är som vanligt. Det är fint dus. Men vänta. Oh. Där. Ge mig det. Tack för det. Nu är jag nere i lägenheten. Renovering. Gud vad töntigt. Glöm bort det där. Jag är i alla fall nere i lägenheten. Och ska slipa in i vardagsrummet. Men jag tänkte jag kan passa på att visa lite vad som har hänt sen sist. Så check this shit out. Här har vi tagit bort en bit av väggen. Och så byggt ut och reglat upp. Så att vi får liksom lite väggyta här i köket. Precis som vi pratade om, för att vi ska sätta en kyl här. Kyl och frys kombination. Eller inte kombination. Vi ska sätta in varsitt skåp. Och det här ser ut som vanligt. Jag har spacklat igen det där och det ska fixas och donas med liksom. Och sen så har vi här inne tapetgrund. Och det här ska jag slipa nu. Och nu den här gången, tack och lov, så har vi en slipmaskin som ligger där. Tack till våra coola kompisar. Jag kommer inte ha kameran här inne för det blir alldeles för dammigt. Och det känns jättedumt att damma ner kameran, för det har hänt förut.
Så nu tänker jag raka på, så ses vi när jag är klar. Klar för stunden. Det har snart gått 2 timmar sedan Krok somnade och jag känner att jag vågar inte chansa, så jag ska gå upp och titta till honom. Men jag kom nästan hela vägen. Så nu har jag kört hela långvändan här. Nu är det bara kort väg ovanför där. Och lite kompletterande slitning här för hand, typ. Men sen är det klart att typ börja måla. Nej, fel. Vi måste dra måla fog först. Sen kan vi börja måla tak. Sen måla väggar. Och sen blir det bra. Nu upp och fixa lunch till Krok. Och jag måste äta något också. Jag är för. Han hade ju inte vaknat i alla fall. Och det där var fett torsk. Ja, plocka i ordning lite och sen börja tänka på lunch. Studis. Sitter jag hemma. Klockan är strax efter 9. Och vi tittar på Bams. Och softar. Han ska väl gå och lägga sig här om ett tag. Han vaknade apa tidigt idag. Så att vi är båda lite sega. Eller alla är lite sega. Den är alla gått till jobbet precis. Och snart kommer en snickare. Så ska jag hämta nycklar och gå ner i lägenheten och göra färdigt det som jag visade igår. Ingången till köket och sovrummet. Sen resten av dagen, jag ska gå ner själv när han har somnat. Ska jag gå ner och slipa lite till i lägenheten så att det blir klart. Liksom. För då kan vi gå in med målarfog och så kan vi börja måla tak och sen börja måla väggar. Det är supernice. Sen är det fullt ös medvetslös som vanligt. Det är fasen bara 26 dagar idag tills inflytt. 26 dagar. Och då ska vi vara klara med det mesta. Vi kommer inte vara klara med köket, det vet vi. Men resten ska förhoppningsvis vara så klart som möjligt. Och vi är superpepp på att flytta in. Alltså det skulle bli så jäkla fett att flytta. Bara, även fast det är 2 trappor ner så blir det en jäkla skillnad. Nej, det ska bli jättehäftigt. Det ska bli riktigt, riktigt coolt. Men, ja. Moget. Så än så länge softa, vänta på att snickaren kommer. Och sen så lägga Krok. Och sen så ska jag ner och slipa, fixa, tänker jag. Så det kommer bli toppen. Sen ser vi vad resten av dagen erbjuder. Och så går vi raskt vidare till whatever nästa klipp är för något. Ska du leka med kamerastativet? Varsågod.
Det är en favoritleksak det där, eller hur? Har någon talat om för dig att du är väldigt söt, Florian? I sådana fall ska jag tala om det för dig nu. Du är så söt. Krok somnade för en timme sedan ungefär. Jag rusade ner till lägenheten, glömde kameran och så är det. Men det är liksom, det är så pressat schema så att man, alltså jag vill ju inte att han hinner vakna eller att det är någonting annat. Så då är det bara så här, ja men sätt igång bara. Och nu kommer vi till det här igen, vad fan ska jag äta för något? Jag vet inte, jag vill inte ha, eller vill ha, men alltså jag vet inte vad jag vill ha. Aprikoskräm. Jättegott. Ja, så här ser det ut. Gud vad kul. Jag vet inte, jag hittar på honom snart. Hejdå. Snabbmat, när man inte orkar tänka och bara vill äta mat. Köpäm och kycklingkorv och farfarlig. För fan. När man ser att den där har gått upp till 27 grader i rummet och man börjar höra mystiska ljud. Så undrar man om man har vaknat och stoppat den i munnen och är knäpptyst. Jag vet inte, jag tror nästan vi måste gå och titta vad det är som händer. Vi går och tittar. Jaså, min son, du hade hittat den och lekte med den. Ska du komma upp, älskling? Ja. Kom, så går vi. Florian, har du sett vad som kommer där borta? Har du sett där borta? Titta, det är så här, stanna. Har du sett vad som kommer där borta? Titta, där. Är det mamma? Hurra! Lycka! Jo. Mina älsklingar. Ja. Hej älskling. Välkommen. Tack. Älsklingen har kommit. Oh yes, she has. Och nu ska vi hem och fixa mat. Oj. Nej, men vi ska hem och fixa mat. Och sen så får vi se om vi drar en liten sväng till Bauhaus eller inte. För vi ska ju lägga golvet till helgen. Ja, nej, men då kommer vi till innergården. Krokisen! Håne! Håne! Kom! Vi ska hit! Kom! Kom! Kom, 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 kom! Vi ska gå hem. Ja, jag vet. Jättefin hund. Det var alltså utanför Bauhaus. Det ska bli soft att gå in. Ska vi köpa lite saker för helgen då. Vi ska lägga golv. Så det känns bra. Och vilka har vi där borta? Krokisen! Nu kör vi!
tillbaka från Bauhaus. Och jag gjorde även en liten sväng på Biltema för att köpa följande grejer. Köpte en bensindunk, ett bränslefilter och lite tvåtaktsolja från Biltema. Tänkte att billigt och bra, funkar och funkar. Typ. Inte mitt vanliga go-to-place liksom, men bara för att fylla upp med något nytt och fräscht i alla fall. Liksom. Så att snart så ska vi börja med de här rackarna. Reju RR och Derby Senda. Oh yes, sätet har vi där. Jag har kikat med ett nytt batteri här. Men jag tänkte att jag ska prova att öppna upp den här sadeln sen och byta batteriet. Och se om den vill starta överhuvudtaget. Men nu har jag nycklarna till dem. Jag har fått nycklarna nu. Så, och där står rullarna. Och husfix. Jag vet inte ens om det syns, men nu är det bra. Tack för idag. Slut för idag. Alltså, det känns som att jag inte har pratat så mycket i de här vloggarna. Eller i den här vloggen. Det känns som att det är... Ja, jag är tyst. Jag är tyst med mig själv. Nu fick jag väl ett sms som... från Daniela där hon undrar var jag är någonstans. Så, plocka grejerna. Och tack för idag. Slut för idag. Hejdå. Nej, det ska jag inte göra. Helt klart inte. Så nice att få bli ompysslad. Det är ju helt grymt. Nu är på väg hem från Västertorp. Krokisen och jag och gammelmormor till förlorian har ätit lunch. Alltså, vilket väder. Det är ju jättevarmt och skönt. Jag vet inte om jag sagt det, men det är onsdag idag. Och idag stod håret på agendan. Det här skägget ska fixas också, men det gör jag på fredag. Allt inför Polarprisgalan nästa vecka. Det ska bli så kul. Ja, shit alltså. Nej, det är mäktigt. Nu, jag vet inte vad vi ska göra nu. Alltså det, jag fick ett sånt här, det känns som jag har någonting som jag tänker på och borde göra. Men jag har helt ärligt talat glömt vad det är. För det är, vi har liksom fixat och preppat allting för renovering imorgon. Vi har preppat för det mesta annars. Det är så här, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Det kanske dyker upp under dagen, vi får se. Men nu tänker jag att i alla fall att vi är på G-hem. Vi ska väl kanske softa lite på bakgården eller någonting sånt. Och så ska vi väl gå upp och hitta på nästa grej. Eller så får jag väl planera att vi åker iväg eller någonting. Jag har ingen aning. Ni hör ju, jag har ingen aning om vad jag sysslar med just nu. Jag är ute och går i solen och det är supersoft. Åh, och jag är mätt och blåten. För det är krokisen också. Ja! Satt full fart framåt in i det okända för resten av dagen. Det visar sig, kör blammo. Hejdå! Mina damer och herrar, vi har ett barn som sover innan klockan 8. Han var jättetrött. Klockan är 7:50. Och vi har ju kommit på att vi... Han har ju somnat vid 8 innan. Eller vi har lagt honom vid 8 ungefär. Men han har liksom börjat komma upp i varv redan innan. Och så tar det liksom en timme att lägga honom. Nu la jag honom 7:20. Nu är klockan 7:45. Det är helt fantastiskt. Och det är kvällssol. Daniela är på after work. Och... jag är ensam hemma och softar. Och det tänker jag dra nytta av. Så jag tänker passa på att avrunda vloggen här. Så tusen, tusen tack till ni som har tittat. Jag tror till och med fasen att det här är vlogg nummer 30. Ja, det är vlogg nummer 30.
Det är helt sjukt vad jag orkar. Jag vet inte hur lång den här vloggen är. Jag har inte hunnit titta på något material. Jag har inte suttit och editerat ingenting. Utan vloggen kommer upp imorgon torsdag. Och nej, jag kör på tills jag tröttnar helt. Eller tills ni tröttnar på mig. Men jag tänker att det kan vara schysst. Jag har ju liksom preppat er för Polarprisgalan. Och den är nästa vecka på tisdag. Så jag kommer filma det. Och sen efter det så får vi väl se vad efterfrågan är. Från alla 40 följare jag har. Men hörni ni, puss och kram. Gilla videon. Gilla mina videos. Prenumerera på kanalen. Puss och kramis. Hej då! Nu ska jag poppa popcorn. Hej då!